Jag vill inte förklara hur dåligt det här är för just nu. Jag försovde mig. Jag sprang för att hinna med en buss. Jag sprang för att hinna med en annan buss. Jag missade båda. Det snöar ute som hur mycket som helst. Syns inte det, men... Och det är världens äckligaste och jobbigaste väder just nu. Och jag är blöt. Ursäkta. Jag är blöt. Överallt. Här. Mina byxor. Helt dyngsur. Skorna. Helt blöta. Andra benet. Går typ att vrida ur dem. Till och med. Faktiskt gjorde det också. Skorna. Jag, hur är det som helst, har gått och sprungit på de här väskorna som är lite tunga. Och missat tre bussar. Great! Nu sitter jag i en bussplats här i Bergsbyn och väntar. Jag trodde att det gick en buss 5:09, men nej, 5:09:10. Kolla där. På busskarrelen och så går det ingen buss såklart. Och ja. Nästa buss går typ om 20 minuter. Det är inte happy face. Inte. Jag menar med att missa idrotten. Så det var min morgon.